Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. På 151 dagar. Det håller på att gå fullständigt åt helvete på ren svenska. You look at what's happening last night in Sweden. Sweden! Who would believe this? Sweden! God dag allesammans. Varmt och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen idag med nummer 273 och dagens datum den 11 november 2024. Jag heter Maria Selander, med mig som alltid världens bästa Ingrid Karlqvist. Tack ska du ha Maria och välkomna ska ni vara alla tittare och lyssnare. Idag Ingrid har vi en rätt läskig bild och huvudrubriken livsfarliga människor. Vad är det för kräk vi ser på Daniels bild idag? Ja, det är verkligen ett kräk. Han heter alltså, nu har jag tappat bort det, Karam Kanjo eller något sånt där. Ja, ja. Ja, och han, som ni ser på bilderna till vänster och till höger, han förföljer en 91-årig kvinna som är på väg till sin mans begravningsplats. Grav. Och han slänger henne ner för trappan och stjäl hennes guldhalsband. Det är så äckligt och han har ett långt brottsregister. Vad gör detta kräk i Sverige? Ja, det kan man fråga sig. Nu har han långt om länge blivit dömd till utvisning då efter avtjänat fängelsestraff för det här. Men vi ska komma till detta sist i programmet i huvudblocket och även prata om ett annat väldigt upprörande case som handlar om gruppvåldtäkt. Men innan dess så ska vi prata om sharia-krav. Det är ju så att det har dratts igång en ny LVU-kampanj kan man säga med hjälp av en ny dokumentär på Al Jazeera där man på nyo påstår att Sverige kidnappar barn, företrädesvis muslimska barn då ju. Visst, ja. Och vad det egentligen handlar om som vi kommer till sen det är ju att det är ju inte så att de känner. Nej, jag tar det när vi kommer dit. Varför vi kallar det sharia-krav. För det är det det handlar om. Absolut. Det är det det handlar om. Och, men on the good side, the good news är att president-elect Donald Trump har gjort en rivstart, Ingrid. Han har publicerat videor där han går igenom sina 10-punktslistor vad det gäller allt möjligt som han tänker ta tag i. Allt möjligt elände som han tänker ta tag i. Det är fantastiskt. När han tillträder och högst upp på listan står ju givetvis att försöka rensa upp i träsket, det vill säga djupa staten. Vi ska kolla på det om en stund. Men först så ska vi berätta att vi igår publicerade en intervju som du gjorde med Pelle Neroth Taylor. Vem är Pelle Neroth Taylor, Ingrid, och vad pratade ni om och varför ska folk se mer? Jag kan säga direkt att den är ju på engelska. Han talar visserligen svenska, men för att nå ut i en större publik och han är van, liksom Pelle gör sina shower varje dag när han pratar med framförallt amerikanska politiker. Han är född i Sverige, hans mamma bor i Malmö, men han flyttade med sin pappa, eller kanske hela familjen flyttade med den engelska pappan till England när han var liten. Så att jag tror att nu att han räknar engelska som sitt bästa språk egentligen.
mest naturliga. Och han är då, han har gjort flera filmer, alltså dokumentärfilmer, Sweden Dying to be Multicultural till exempel. Och han har varit med i en 10 års tid eller så har man sett till honom på olika ställen. Och han är väldigt, väldigt trevlig. Han är skåning också. Och smart och kul och så. Så det blev ett ganska intressant samtal, framförallt om Trump och mediernas reaktion på hans enorma seger. Kolla in det hörni, Nyhetsveckan special 48. Det ligger en länk i denna videos beskrivning som vanligt, men ni hittar ju den på vår YouTube-kanal Hopp för Sverige och via hemsidan ingedomaria.se där man också kan gå in och stötta oss med en slant om man vill det. Det är ni kära tittare och lyssnare som håller igång verksamheten, så gör gärna det. Allt stort som smått mottages med mycket stor tacksamhet och ödmjukhet. Så är det. Ja, så är det definitivt. Och nu är det dags att hugga tag i den här nya LVU-kampanjen. Ska vi börja med att se ett klipp från SVT som liksom sammanfattar vad det är som händer? Det gör vi. It's been 4 years and I haven't seen my children once, not even for a second. Den påminner stundtals om en skräckfilm. Al Jazeeras nya dokumentär om tvångsomhändertagna barn, bland annat i Sverige. Allting som handlar om barn, det är känslomässigt engagerande. Så är det ju. Det är därför det får spridning. Svenska institutet har analyserat dokumentärens spridning och påverkan på bilden av Sverige i andra länder. Det man belyser är ju särskilt rättsosäkerhet i olika västländer. Det är huvudbudskapet. Så det handlar om att det finns brister i rättssäkerheten i västländer. Till viss del så liknar dokumentären LVU-kampanjens budskap om att svenska myndigheter skulle kidnappa muslimska barn. En desinformationskampanj på sociala medier som för ett par år sedan bidrog till en ökad terrorhotnivå i Sverige. En av kampanjens frontfigurer figurerar också i dokumentären. Men det finns också skillnader, som att dokumentärens fokus riktas mot flera västländer, inte bara mot Sverige. Det vi också kan se är att i LVU-kampanjen så fokuserar man ju särskilt på barn med muslimsk härkomst. Det gör man inte särskilt här, utan här är det olika barn med olika härkomst som porträtteras. Både barn från olika västländer, men också barn, arabisktalande barn eller romska barn till exempel. Sverige, de har en dålig bild om oss romer. Bland annat porträtteras ett romskt föräldrapar i södra Sverige som har fått 7 gemensamma barn omhändertagna av sociala myndigheter för att barnen uteblivit från skolan, varit smutsiga och inte kunnat äta sig mätta. Omhändertagandet illustreras med de här bilderna som är från ett helt annat sammanhang. De är från polispådraget utanför skolmördaren Anton Lundins hem i Trollhättan 2015. Och dessa är genrebilder på polismän med dragna vapen. Dokumentären har publicerats på Al Jazeeras nya plattform 360 och inte fått någon stor spridning än. Får den det så kan en negativ bild av Sverige fästa sig i andra länder och påverka Sveriges internationella inflytande. Vi vet ju också att det kan ha säkerhetsmässiga konsekvenser. Det kunde vi se i samband med LVU-kampanjen och koranbränningarna där vi hade förhöjt terrorhot i Sverige till exempel, så att det kan få en rad olika konsekvenser. Ja, Ingrid, det första som slår mig när jag ser detta, det är vad gör de här om vi nu är så fruktansvärda? Det kan man ju fråga sig. Så ja, sluta komma hit då. Det kan jag berätta för dig. Det är nämligen att alla muslimer vet, även om de inte kanske har det direkt för ögonen allihop, så vet de att Allah vill att sharia ska spridas över hela världen. Alltså är det deras uppgift att befinna sig i länder som ännu inte har sharia-lagar. För att verka för att de själva ska komma i majoritet och sedan är det slut med människoskapade lagar. Och det är det här som det egentligen kokar ner till att handla om. Det är inte så att det är fler muslimska barn som omhändertas. De omhändertas därför att socialtjänsten anser att de far illa hos sina föräldrar. Det är inget lätt beslut. Jag har
folk i min närhet som jobbar med det här och säger att det är alltid väldigt, väldigt svårt. Och man försöker på alla vis få föräldrarna att bättra sig, att samarbeta och så. Men det finns ju fall som de här romerna då, va? 7 barn omhändertagna. De var smutsiga, de kom inte till skolan. Alltså det är klart att det är ju en misär. Ja, då blir de... Förra gången det var sånt väsen så gjorde man ju faktiskt en studie och räknade på hur vanligt är det att muslimska barn omhändertas. Och det visade sig att det är färre muslimska barn som verkligen tas från föräldrarna. Just därför att socialsekreterarna är oroliga och inte vågar behandla dem som man behandlar svenskar som vansköter sina barn. Så det är ju det första. Men så är det ju det här också att det är de... Själva poängen med de här kampanjerna, det är ju att utmåla Sverige och andra västländer som fruktansvärda länder. Men det som är positivt med det är ju att då kanske färre muslimer vill komma hit och att många som redan bor här vill åka hem. Ja, precis så tänker jag också. Nej, visst, jag är inte dumman att jag förstår att det här är en del av ett kulturkrig eller en slags jihad kan man säga. Som jihad är ju ett krig som förs på många plan. Man får ju ofta höra att det är bara en andlig kamp, Ingrid. Det har ingenting med krig. Nej, så är det inte. Det är en andlig kamp också, absolut. Men det är bara en liten del av vad jihad är. Och det här är väl... faller under kategorin stealth jihad. Alltså, ja. Vad heter det? Jihad som smygande. Är lite mer... Exakt, i det fördolda. Ja. Så att det är påbjudet att man ska föra den kampen på flera olika nivåer om detta är en. Men som sagt, kan det ha det goda med sig att färre väljer att komma hit och fler väljer att flytta hem, så... Ja, för att jag har ju svårt att föreställa mig... Alltså Kristersson har ju kommenterat detta med att ja, nej, det kan ju bidra till att det blir nya terrorhot mot Sverige och så. Men jag har ju mycket svårt att föreställa mig svenska, alltså på riktigt svenska politiker säga att nej, men det är väl klart att vi nej, det kan vi väl strunta i om barnen far illa. Nej, den lagen kan vi ändra på. Herregud, Sverige var första land i världen att införa förbud mot barnaga. Och hon pratar ju också här om Sveriges internationella inflytande i de här frågorna. Och det är väl det hon syftar på då. Att vi har varit ett föregångsland när det gäller att se barn som människor. Inte bara som en förlängning av sina föräldrar. Och att de har rätt att ha det bra. Nu är ju barnkonventionen en del av svensk lag, Ingrid. Vilket kanske inte är helt lyckat egentligen. Nej. För det har en del lite konstiga bieffekter. Men dock. Och då är det hela kokar ju ner till den väldigt enkla maximen att when in Rome, do as the Romans do. Alltså man tar seden dit man kommer. Det borde inte vara någon diskussion kring detta överhuvudtaget. Är du i Sverige får du följa svenska lagar. Punkt slut. Och det innefattar även att du får tolerera att om någon känner för att bränna en koran så har den rätt att göra det. Du har rätt att bli sur och tycka att det är hemskt. Absolut. Men du har inte rätt att bruka våld eller starta upplopp och liknande. Du får tugga i dig att det är land ska med lag byggas, som det heter. Precis, men det tåget har ju gått för länge, länge sedan. Alltså den här regeringen försöker ju göra, men det är ju så många hål överallt i den här båten, så jag menar, och så lagar de och så är det nya hål hela tiden. För att problemet är ju att det här mångkultursbeslutet som riksdagen tog 1975 innebar att vi inte längre skulle kräva av de som kom hit att de skulle assimilera sig till Sverige, utan de skulle uppmuntras att behålla sin egen kultur. Man kastade skattepengar på olika föreningar och sen så blev det moskéer och så. Så de har ju fått lära sig under decennier att de har rätt, och så helt plötsligt så kommer det någon och säger nej, men du sköter inte dina barn. Va? Vad är det här för någonting? Så får ni inte göra. Så det blir väldigt, väldigt svårt med de som redan är liksom inne i det här. Och där är det nog nej ut som gäller. Definitivt. Vill du utveckla det här lite mer med sharia? Alltså att det här är, eller? Ja,
Ja, alltså vad jag menar är då att det är ju så här att i muslimska länder så råder sharia-lag och det finns inte en bok där sharia-lagen finns, utan det är olika saker från Koranen och haditerna som tillsammans, jo det finns en bok som heter The Reliance of the Traveler. Man satte ihop den då för att muslimer som var ute på resor skulle veta vilka lagar man skulle hålla sig till. Men den är ganska okänd, den boken. Men de flesta vet ju att en väldigt, väldigt viktig sak i islam, till skillnad från kristendomen, så är det så att det Allah har en gång för alla bestämt vilka lagar som ska råda. Det är till exempel att muslimer står över andra, att muslimer alltid ska sätta umman först, alltså den muslimska gemenskapen, att de inte får ta kristna och judar som vänner, att det är inte bara tillåtet utan även påbjudet att ljuga om det gagnar islam, och att människor inte har någon rätt att hitta på egna lagar, för Allah har redan bestämt dem. Och det är klart att ingen kommer hit och säger: nu ska vi skippa riksdagen, nu ska vi ha... Nej, så det finns kanske någon som har gjort det, men det är ju ganska korkat. Det är ju inte så det fungerar om man vill ha sin vilja fram. Utan då jobbar man sakta men säkert in sig i det svenska samhället och går in i partier och så och försöker jobba långsiktigt. Och det här är ju en av de viktigaste sakerna som skiljer den kristna världen från den muslimska, att i Bibeln Jesus säger ju uttryckligen: ge då åt kejsaren det som tillkommer kejsaren och åt Gud det som tillkommer Gud. Där har vi uppdelningen i den sekulära och den andliga världen. Detta är inget problem för kristna. Det finns inte ens kristna falanger som försöker påstå att det finns att Gud har, alltså de 10 Guds budor, det är ju det som våra lagar bygger på naturligtvis. Du ska inte döda och du ska inte det och det. Liksom. Det är ju en självklarhet. Men inte så att människor inte får lov att stifta lagar. Och det är det de är förbannade på. De anser ju att Allah har gett dem deras barn. Och svenska myndigheter ska väl ge blanka fasingen i vad de gör med sina barn. Ja, det här är ju en diskussion som du bland annat har haft med salafisterna som brukade hålla möten eller stå och dividera, dela ut broschyrer och vad de nu gjorde på vid Gustav Adolfs torg i Malmö för ett antal år sedan. Du var ju framme där och tjafsade med dem och de försökte säga att men det är ju jättebra med lagar från Gud. Det kan man ju inte ifrågasätta, Inger. Det förstår du väl, att lagar från Gud är mycket bättre än lagar från människan. Nej, sa du. Det tycker inte jag. Nej, men Gud har gett oss den fria viljan. Och det är klart att inte han vill ju att vi ska älska honom och följa hans bud. Men det är upp till oss själva. Så att det, och jag menar, Gud... Allah är ju inte Gud, det måste ni alla förstå. Och det är faktiskt den onde, det är fienden som de tillber. Fast de tror att det är Gud de ber till. Problemet är ju då också att det inte går att ändra det som ni vet att Koranen är oskriven, den har alltid funnits i himlen, den steg ner med hjälp av vad det är, ärkeängeln Gabriel som gav den till Muhammed, och den har alltid funnits i sin nuvarande form i himlen, så det går inte att ändra en bokstav. Det är därför det är så förtvivlat svårt att reformera islam. Det går inte, och Muhammed var den perfekta människan. Så eftersom sharia-lagarna bygger på Koranen som är oskriven och Muhammed som var den, Muhammeds liv, haditerna, berättelsen om Muhammeds liv, så det är nästan, du kommer inte ur den trasselsudden, alltså det är det är. Ja, och jag menar, alltså Bibeln är ju också Guds ord, men det är ju inte bokstavligt talat Guds ord. Det är ju så som han har lagt ner det i profeterna och sen Jesus och så. Men, och det kan finnas olika tolkningar av det. Men det här att liksom, att Allah hade samlat allt detta och sen droppade ner det vers för vers till Muhammed, som sen fick försöka komma ihåg det och sen berättade för andra, och det skrevs inte ner förrän långt efter att Muhammed var död. Nej. Nej.
Precis, men ni fattar det, vi har ett problem här och det här är en del, menar vi, av islams liksom uttalade mål att världen, hela världen ska lyda under sharia i något skede. Alla behöver inte bli muslimer, faktum är att det är bra om alla inte blir muslimer, ja, för då kan man ha dem som slavar. Men sharia ska råda överallt och detta är något som vi inte får böja oss en millimeter, de här idéerna, utan vi måste vara mycket tydliga och säga, varsågod, här har du 138 eller vad det är muslimska länder, välj ett av dem så kan du leva enligt sharia. Ja, det gör vi inte måste i Europa. Vi måste komma dit. Regeringen har kommit en bit på väg, men det är väldigt svårt för dem att ta in vidden av detta. Framför allt därför att då tvingas de erkänna att sådana som du och jag har haft rätt i en väldigt massa år. Och sen är det ju läskigt också. Alltså tanken på att vi har minst 2 miljoner människor i det här landet, varav en majoritet hellre, det är ju många undersökningar som visar det, hellre vi leva under sharia-lagar än under lagar skapade av människor i riksdagen. Och jag tror att det här är, vi kan bara kort nämna att Mohammed Omar har skrivit en artikel på Det goda samhället där han menar att det är förminskande att kalla det för en kampanj, därför att då låter det som om det är någonting som är övergående. Och det är ju inte detta. Jag tror inte han skriver rakt ut sharia, men det är det handlar om. Det handlar om två helt olika sätt att se på världen och på människovärdet. Att även barn har ett människovärde. Det inte betyder att det aldrig görs fel. Det är klart att det gör. Det är klart att det, och det är ju hemskt när det görs fel, absolut. Men alltså, att, som hon, den där muslimska kvinnan, påstod att de hade sagt, att socialarbetarna hade sagt till henne, glöm din dotter. Jag kan ju inte garantera att det har hänt, bara för att jag var inte där. Nej. Men att någon svensk socialtjänsteman skulle bete sig på det viset, det finner jag otroligt. Och jag skulle nog säga att det är så att man snarare tvekar på hanen när det gäller barn med utländsk härkomst eller romska barn och så. Ni minns ju barnen i Marks kommun till exempel, som ju var romer och hade en jättebra fosterfamilj, allt var frid och fröjd, och plötsligt fick man för sig att de skulle tillbaka till den biologiska mamman som ju hade misskött dem, och det blev kaos och katastrof allting så här, va? Ja. Så att om något så tror jag att de får positiv särbehandling jämfört med etniskt svenska föräldrar. Ja. Nu är det så, Inger, att vi bör hasta vidare till Trumps rivstart, och vad kan väl vara mer lämpligt att starta detta blocket med en Trump själv. Och ett litet klipp där han förklarar hur han tänker montera ner den så kallade djupa staten med alla korrupta byråkrater, mysko, underrättelseverksamheter, jurister och allt vad det nu är som ingår i det så kallade kläget, även känt som The Swamp. Ja, alltså det fascinerande med detta, det är ju att han har haft 4 år på sig nu att tänka ut hur han ska göra när han kommer tillbaka, för det tror jag han har varit helt säker på att han skulle göra. Och jag tror aldrig det har funnits en så väl förberedd president som Donald Trump. Nej. Alltså han har kommit ut med flera videor här nu, och den här tyckte vi var den mest spännande, för att det är så många ser som omöjligt att göra sig av med djupa staten. Hur ska det gå till? De är ju infiltrerade överallt i Washington, i The Swamp, i träsket där. Han har 10 klockrena punkter som han tänker genomföra. Och då är det, hej då djupa staten i Washington. 10-step plan to dismantle the deep state. Listen to this. If you haven't heard it, you're going to love this. Here's my plan to dismantle the deep state and reclaim our democracy from Washington corruption once and for all. And corruption it is. First, I will immediately reissue my 2020 executive order restoring the president's authority to remove rogue bureaucrats. And I will wield that power very aggressively.
Second, we will clean out all of the corrupt actors in our national security and intelligence apparatus, and there are plenty of them. The departments and agencies that have been weaponized will be completely overhauled so that faceless bureaucrats will never again be able to target and persecute conservatives, Christians, or the left's political enemies, which they're doing now at a level that nobody can believe even possible. Third, we will totally reform FISA courts, which are so corrupt that the judges seemingly do not care when they are lied to in warrant applications. So many judges have seen so many applications that they know were wrong, or at least they must have known. They do nothing about it. They're lied to. Fourth, to expose the hoaxes and abuses of power that have been tearing our country apart, we will establish a Truth and Reconciliation Commission to declassify and publish all documents on deep state spying, censorship, and corruption. And there are plenty of them. Fifth, we will launch a major crackdown on government leakers who collude with the fake news to deliberately weave false narratives and to subvert our government and our democracy. When possible, we will press criminal charges. Sixth, we will make every inspector general's office independent and physically separated from the departments they oversee so they do not become the protectors of the deep state. Seventh, I will ask Congress to establish an independent auditing system to continually monitor our intelligence agencies to ensure they are not spying on our citizens or running disinformation campaigns against the American people, or that they are not spying on someone's campaign like they spied on my campaign. Eighth, we will continue the effort launched by the Trump administration to move parts of the sprawling federal bureaucracy to new locations outside the Washington swamp. Just as I moved the Bureau of Land Management to Colorado, as many as 100,000 government positions could be moved out, and I mean immediately, of Washington to places filled with patriots who love America, and they really do love America. Ninth, I will work to ban federal bureaucrats from taking jobs at the companies they deal with and that they regulate. So they deal with these companies and they regulate these companies, and then they want to take jobs from these companies. It doesn't work that way. Such a public display cannot go on, and it's taking place all the time, like with Big Pharma. Finally, I will push a constitutional amendment to impose term limits on members of Congress. This is how I will shatter the deep state and restore government that is controlled by the people and for the people. Thank you very much. Mm. Det är ju flera punkter här som är helt rafflande, Ingrid. Får jag bara börja med att lyfta två saker som jag tycker är extra. Alla 10 punkterna är skitbra. Men dels att han säger att han vill ha en sanningskommission där folk från djupa staten förhörs i kongressen, antar jag då. Om, vad heter det, mörkskygga, eller så heter det, shady, vad säger man på svenska? Ljusskygga, ljusskygga aktiviteter, det är det ordet, inte mörkskygga, ljusskygga aktiviteter. Wow, det skulle kunna bli någonting i stil, fast ännu, på en större skala, som Church Committee. Mm. Som vi, du och jag diskuterade igår, som inträffade på, det var på 70-talet, där det var bland annat där MK Ultra-projektet, ni vet, CIA:s hjärntvättsprogram kom fram under de förhören. Så det... Jag måste säga att jag, när jag hörde, det var Pelle Neroth som använde detta uttryck, och jag trodde Church Committee, kyrkokommittén. Nej, då tänker jag, Church, Frank Church hette han som ledde den kommissionen. Ja, bara så att ni inte tänker att han hade något med kyrkan att göra. Det var ingenting med kyrkan, det var bara hans, råkade bara vara hans namn. Men en sån här förhör skulle jag ta del av med mycket stor spänning, och jag tror det är en nyckelgrej för att rensa upp i träsket, att folk vågar kliva fram och berätta vad de har gjort så att man kan börja liksom rensa ut. Mm. Och den andra stora grejen, Ingrid, det är punkt 9 här, att du ska
inte kunna jobba för sådana här regleringsmyndigheter som FDA, alltså Läkemedelsverket, och sen ta jobb på Pfizer till exempel efter avslutad karriär. Han kommer förbjuda folk att gå från sådana myndigheter till privata anställningar. Det är ju det som har korrumperat hela den amerikanska läkemedels verksamheten. Ja, precis. Alltså först sitter de på de här myndigheterna som ska kontrollera så att läkemedelsbolagen inte fuskar och liksom gör fake-studier och sånt. Och sen när de har gett dem, när de har låtit dem komma undan med allt möjligt, så liksom belönas de med mycket välbetalda arbete när de är liksom sen inte vill vara kvar på myndigheten. Nej, så... och det är två jätteviktiga frågor. Men jag fastnade för två andra. Framför allt det här att han ska flytta myndigheter ut från Washington, för de som jobbar i Washington, de vill få döda och pina, inte bo någon annanstans, så de kommer inte att följa med, utan då får man anställa nya människor som han säger patrioter. Och han sa att det kunde betala om hundratusentals eller runt 100 000 människor som kommer att få de här nya jobben runt om i USA. Jätteviktigt för att drain the swamp. Och den sista punkten, att han ska se över om man kan förändra konstitutionen så att ledamöterna i senaten och representanthuset inte kan sitta där i 50 år. Varför skulle de inte kunna göra? Nej, men alltså det är därför det gynnar de som vill tjäna pengar. Det är inte bara det att det är bra betalt att ha det uppdraget, utan de kommer ju in i de kretsarna där man till exempel startar krig som i Ukraina, och sen skickar man bidrag dit, och sen kommer de pengarna tillbaka tvättade och fina och delas ut till de medlemmar som röstar rätt. Så det tror jag. Och jag menar, varför inte? Presidenten får bara sitta två perioder. Varför ska de kunna sitta på livstid, mer eller mindre? Ja, ja, visst. Jag ser, jag hörde någon nämna att Nancy Pelosi, ni vet, för detta talmannen, den otäcka häxan, inte snällt sagt, men jag menar det, alltså, hon är verkligen creepy. Hon har suttit 26 perioder, kan det stämma? Hon är ju gammal som gatan, alltså, hon är ju flera hundra år gammal, tror jag. men hon kom in i 20-årsåldern. Och så är hon 80 någonting nu. Ja, det är helt sjukt. Helt sjukt. Och där har du en swamp creature, Nancy Pelosi, som har ohemult mycket makt och är ohemult korrupt. Hon har ju liksom använt insiderinformation för att spekulera på börsen och väldigt mycket annat. Så att bort med alla sådana människor. Och jag har sett att många, många människor har skrivit på Twitter att nu när Trump väljer sitt nya cabinet, sitt nya ministrar och medarbetare, och så får han absolut inte ta med sådana här swamp creatures. Och han ska helst inte välja folk som är i Washington i nuläget överhuvudtaget. Och glädjande nyhet där är att han har redan sagt att han kommer inte att släppa in Nikki Haley. Och han kommer inte att släppa in, vad heter han? Mike Pompeo. Nej, det är väldigt tack bra. för er tjänstgöring för USA, men de kommer inte att få några positioner i mitt kabinett. Nej. Yes. Och det är ju så, jag läste någonstans att typ 80% av alla republikaner, eller det har varit så, kanske är det lite annorlunda nu, för många är ju då, har ju fått, är ju på Trump-linjen. Men alla de här republikanerna, de är som demokrater. De röstar på förslag som gynnar båda, alltså pengamässigt gynnar dem. De är inte dugg intresserade av att Donald Trump ska komma in dit och kasta ut myndigheter runt om i landet och undergräva deras möjligheter att tjäna miljarder. Bara se på den här Hunter Biden-historien. Det kom ju fram nu strax före valet, var hon Catherine Herridge som ju fick sparken från, vad det nu var, hon CBS. CBS. Deras absolut bästa och mest ärliga journalist. Hon hade ju då fått tag i folk som hade, de som satt på de här, om det var FBI, de här myndigheterna där man hade tillgång till Hunter Bidens laptop, att säga att ja, det är klart vi visste att the big guy var Joe Biden. Alltså att hela
Hela denna skammen med att Hunter, som var helt outbildad, inte kunde någonting, blev liksom vd eller styrelseordförande för något energibolag i Ukraina. Och för att då gav han dessa människor tillgång till pappa Biden. Och så pengar, pengar, pengar. Det är någonting så vedervärdigt. Så att, jag träffar ju fortfarande folk som tror att det är en total katastrof att Trump har blivit president. Jag uppmanar ju alla att titta på våra program, för att det är ju precis tvärtom. Anledningen till att demokraterna och hela etablissemanget, klägget, är så livrädda för Trump, det är att de vill inte bli av med sina förmåner. De ser till sina egna intressen och struntar fullkomligt i USA och det amerikanska folket. Ja, ja, absolut. Och nu den här andra perioden så verkar Trump väldigt medveten om de här grejerna. Han var nu lite naiv. Han såg inte det komma när han tillträdde förra gången. Han gick in med den här affärsmannainställningen att ja, ja, nu kommer jag är bra. Han är ju lite, har ju narcissistiska drag och liksom kanske en liten övertro på sig själv ibland att ja, men det här fixar jag. Han underskattade motståndarna och förstod inte att. Och han kände ju inte till Washington och fick då vissa människor rekommenderade för sig att ja, men ta med den här personen, ta med den här personen. Och 90% visade sig vara idioter som var illojala mot honom och mot landet. Men han har som sagt har släppt flera sådana här videor nu. Det är djupa staten, inga fler könsstympningar av barn. Han tänker ta tag i alla sådana här transbarnsinnesgrejer, drogkartellerna, fentanylkrisen tänker han ta tag i. Han tänker ta tag i krav på att man ska visa ID vid röstning. Har du hört något så vansinnigt, Ingrid? Ska man behöva göra det? Har ni varit med om det i svenskar någon gång? Att när ni är och röstar att ni får visa ert körkort eller ett ID-kort? Vi är ju rasister i Sverige som kräver det, tänker jag. Ja, men alltså det är så tokigt. Vi kan väl visa den här bilden där ni ser nu USA, och så är det mycket, mycket röda delstater, det är Trump-delstater. Och så är det inte så många blå delstater, men de har ju, det är de mest välbefolkade. Det är hela New York, liksom Washington-området och Kalifornien och ett par till. Och då ser ni där att det är endast två av dessa demokratiskt vunna delstater som kräver foto-ID när du röstar. Där är några till som kräver någon slags legitimation. Det behöver inte vara foto, du kan väl komma med lånekortet på biblioteket eller någonting då. Men nästan alla kräver ingen legitimation överhuvudtaget. Och vem vill ha det så? Varför är det bara i demokratiska stater som man har det här systemet? Därför att de vill kunna fuska. Det går inte att fuska om alla ska visa fotolägg. Det måste åtgärdas omgående. Kanske att demokraterna är lite mer benägna att gå med på en reform här, i och med att det har visat sig att en del av de här invandrarna är inte så lydiga som demokraterna hade räknat med. Nej. Det har bland annat visat sig att latinos röstar på Trump i rekordantal det här valet. Så att, men du, jag tänkte vi skulle ta en sväng här på slutet av detta blocket om Trump derangement syndrome. Vi pratar ju om det redan i torsdags, att väldigt många människor i USA mår uppenbarligen väldigt dåligt, framförallt kvinnor. Vi visade klipp på kvinnor som skriker och gråter, och Alex Jones var väldigt orolig och sa, vad ska vi göra med de här människorna? Hur ska vi kunna kommunicera med dem och få dem att må bättre? Och det här är inte bra, liksom, att en stor andel av befolkningen är psykiskt sjuka mer eller mindre efter då flera års hjärntvätt, och man har fått dem att tro att Trump är Hitler och han ska göra USA till en diktatur och allt vad nu är. Och kvinnorna ska låsas in och säljas, och det blir som i serien där vars namn jag alltid glömmer. Vi läser i till exempel New York Post om en pappa från Minnesota som var väldigt starkt anti-Trump.
Han har nu skjutit sin fru, sin före detta flickvän och sina två barn i ett sånt här murder suicide. Vad heter det? Ja, mord slash självmord. Förlängt självmord, utökat självmord, ja, tror jag vi säger på svenska. Det. Han sköt sig själv också som avslutning på det hela. Och det är därför att han tyckte inte de skulle leva i en värld där den hemske Trump, a.k.a. Hitler, får makten. För redan för några veckor sedan så intervjuade Tucker Carlson Mark Halperin, som är mycket duktig journalist och politisk kommentator, om just det här med den psykiska graserande psykiska ohälsan. Och han kom med några väldigt kusliga förutsägelser kring vad som kommer att hända nu efter valet. För att jag antar att vi har inte sett hela diskussionen, men liksom jag antar att både han och Tucker, Mark Halperin har ju sagt innan valet att han trodde att Trump skulle vinna, så det var väl liksom att man, det var underförstått att så här, och så frågar Tucker då, men vad händer då? Och hans svar, Ingrid, är bland det kusligaste jag har hört, och Tucker tror knappt sina öron, och Dave Rubin, som ju visade det här klippet, är också väldigt, väldigt orolig för vad som ska hända med vad han tror är kanske 50 miljoner människor i USA som de nu har lyckats hjärntvätta och göra psyksjuka. Ja, vi kollar på det. All right, so I do want to talk about the mental state of people, because I just know that every single person in America knows someone that's struggling or freaking out or thinks that the Nazis are here or that their rights are being taken away or something like that. And it's not true. But explaining to them that it's not true usually falls on deaf ears, and it's a tough conversation, and it's hard to, you know, ratchet down the hysteria. And that's what's so dangerous, that was the thing that was most dangerous about what these people were doing. You guys, you, Obama, and all of you people, you were willing to use the most evil tool to accomplish your goal, right? The lying about racism. You were willing to use that. If this was a video game, you used a tool that ultimately you were not going to be able to control, something like that. And that has now led to probably, it could be like 50 million people with massive mental health problems right now. So I want to show you this video. This is Mark Halperin. And Mark Halperin is the guy that months ago was the first one to officially say that he had insider information that Biden was going to step down. We all were kind of predicting it, but he was the one that said he really knew that there was a plan. Here he is talking about the mental health crisis that's coming in this country. Let's say Trump wins 3 weeks from today. Mm-hmm. What happens? The Democratic Party is, I mean, as you said, a lot of Democrats, maybe the majority, believe that Trump becoming president again is the worst thing that ever could happen. So how do they respond to that? I say this not flippantly. I think it will be the cause of the greatest mental health crisis in the history of the country. I think tens of millions of people will question their connection to the nation, their connection to other human beings, their connection to their vision of what their future for them and their children could be like. And I think that will be require an enormous amount of access to mental health professionals. I think it'll lead to trauma in the workplace. I think there'll be some degree of. Are you being serious? 100% serious. 100% serious. I think there'll be alcoholism. There'll be broken marriages. Yeah. They think he's the worst person possible to be president. And having won by the hand of Jim Comey and Fluke in 2016, and then performed in office for 4 years. And denied who won the election last time, and January 6th, the fact that under a fair election, America chose by the rules pre-agreed to, Donald Trump again, I think it will cause the biggest mental health crisis in the history of America. And I don't think it will be kind of a passing thing that by the inauguration will be fine. I think it will be sustained and unprecedented and hideous. And I don't think the country's ready for it. Det är verkligen superhuggigt. Det han säger är här alltså att han tror att det här är den största psykkrisen i landets historia med tiotals miljoner drabbade. Och det är ingenting som kommer att gå över efter att han har svurits in som president. Utan han befarar att det här kommer att hänga kvar i många år och leda till
alkoholism och skilsmässor. Och jag menar, skilsmässor, det står vi alla dessa hysteriska fruntimmer som skriker på sina män och de måste skilja sig, de kan inte vara ihop med en som har röstat på Trump. Men det är väldigt otäckt, och du och jag har ju pratat så mycket om det här med hjärntvätt och manipulation, och ändå är det helt galet vad demokraterna har gjort mot det amerikanska folket, stora delar av amerikanska folket. Och allt bara för makthunger, Ingrid. De har liksom utsatt stora delar av befolkningen för ett psykologiskt experiment, kan man säga. Och jag tror, jag sa det till när vi hade sett det här första gången nu för någon dag sedan, att jag tror detta är faktiskt ett väldigt påtagligt och allvarligt problem som Trump-regimen kommer att behöva hantera på något sätt. Alltså. Jag kan inte säga hur det ska gå till, men liksom någon slags... någon slags motsvarande avnazifieringen i Tyskland efter andra världskriget. Ni vet, ett program där man där liksom de allierade gick in och liksom så att, gjorde en slags avprogrammering av befolkningen som man gör med folk som har varit med i sektor. Ja, men det kan man ju inte riktigt tvinga folk till. Så att det skulle ju kräva att de själva förstår att det är inte Trump som är problemet, utan det är att de tror på lögner om Trump som är problemet. Man får göra det på ett smart sätt. Det ska givetvis vara på frivillig basis. Såklart kan man inte tvinga folk till saker. Absolut inte. Jag är emot allt tvång. Men man får väl liksom på något sätt sträcka över en olivkvist och ett erbjudande som låter attraktivt. Att mår du dåligt, kom och prata med oss. Liksom. Alltså man får lägga fram det som att vi ska hjälpa dig med ditt dåliga mående på det sättet. Inte liksom att nu ska vi fylla dig med Trump-propaganda, men liksom att bara ta bort det här, den här paniken och hysterin att du behöver inte må så här dåligt, även om du behöver inte gilla Trump och du behöver inte tycka att det var ett bra valresultat, men du behöver inte raka skallen och skrika och gapa och gå i celibat och du vet, begå självmord och allt vad folk nu gör. Så dåligt behöver du inte må, så farligt är det inte. Nej, jag vet inte om man kan. Jo, jag tycker det är en jättebra idé och det borde de absolut sätta igång så fort som möjligt. Men min känsla är att bara en liten del av dessa människor kommer att acceptera tanken på att de kan ha fel. Alltså att det är så viktigt att Trump är ju hemskt. Det kommer att vara en diktator. Påstår du att jag är tokig som tror det? Det vet väl alla vettiga människor att han har ju sagt att han ska bli diktator på första dagen. Och så vidare och så vidare. Så det skulle ju, det är inte bara det att alla människor vill väl egentligen må psykiskt bra, men att liksom tvingas inse att man har blivit lurad och hjärntvättad, det är tufft. Det är tufft. Jag är inte ens säker på att alla människor vill må psykiskt bra, men okej. Ja, då var det dags att ta tag i vårat huvudblock, Ingrid, livsfarliga människor. Ska vi börja detta blocket också med ett klipp som är alldeles förfärligt? Det kommer från Expressen. De sammanfattar lite grann kring vad som har hänt med den här megakriminelle syrien som du kallar honom. Ska vi ta och titta på det? Får jag bara säga innan, att det här är ju bara ett av, jag vet inte, många 10 000-tals exempel. Ja. Men det är ju när det sker sådana här extremt grova och liksom, alltså det är så, jag säger på en 91-årig tant och det är då man blir liksom så här omruskad igen. Och liksom, nej, vad är det för? Varför har politikerna gjort så här? Varför har de släppt in fullständigt livsfarliga människor i vårt land? Och när vi har haft mage att säga, nej, det är inte så kul, rasist! Ja. Ja, vi kollar på det här klippet om Karam Kanjo. Den 91-åriga kvinnan är på väg till pendeltåget här i Sollentuna centrum. Hon ska besöka en kyrkogård där hennes make sedan många år ligger begravd.
Hon går upp för den här trappan och efter henne kommer en okänd man. Han är klädd i en grön jacka och ett par blåa jeans. Och ungefär här där jag står nu knuffar han till henne. Hon faller handlöst och hon rullar ner tillsammans med gärningsmannen för den här trappan. På övervakningsfilmen ser vi exakt hur överfallet går till. Mannen på filmen heter Karam Kanjo och är 26 år gammal. Han är syrisk medborgare och saknar fast bostad i Sverige. I perioder har han bott på olika hotell, men nu är han villkorligt frigiven efter ett fängelsestraff för våldtäkt. Och den här dagen, den 29 augusti i år, då bestämmer han sig för att råna den 91-åriga kvinnan. Jag var på väg till Norrviken och sen skulle jag ta en promenad till Sollentuna kyrkogård och jag tittade på min mans. Karam Kanjo har sett att hon har två halsband som ser dyra ut och det är dem han är på jakt efter. När 91-åringen landat på golvet nedanför trappan sliter han av henne halsbandet som hon fick av sin man för 50 år sedan. Och jag tänkte att jag måste skrika. Något måste jag göra, men sen tror jag att jag stängde mina ögon. Och vet du bara varför jag fick inte ut något ljud heller. Jag tror inte att jag skrev. Jag var så rädd när jag upplevde av den här känslan att vi tar den alltså sådär våldsamt. Och använde det var något det har jag aldrig upplevt. Under rättegången i Attunda tingsrätt berättade den 91-åriga kvinnan att hon en stund senare fick väldigt ont. Jag fick ont i mitt ben och min arm och i höften när det blåste då blåste. Hur har den här händelsen påverkat dig rent psykiskt efteråt? Ja, jag var väldigt stressad av den. Den första natten erbjöd sig min dotter att ligga över hos mig och hon hjälpte mig. Jag tänkte att jag kunde inte tro att man kommer bara gå upp på trappan så blir man neddragen och förlorar sina halsband. Och så tänkte jag mycket på att hur vågar man gå ut igen? Alltså jag vågar inte gå ut själv. Ja, det här är så ont, Maria. Alltså det är liksom, jag vill nästan gråta för den här stackars lilla tanten. Och som ju verkar vara väldigt god vigör för att vara 91 år. Och hon går av sig själv och upp för trappan och har ingen hiss. Och hon har ingen rollator har hon och så. Så att hon är ju... Nej, men det är så... Alltså, förstå ondskan i en människa som ser en försvarslös gammal kvinna och bara tänker, jag ska ha hennes halsband om hon så dör på kuppen. Ja, det är just det. Han hade ju kunnat döda henne. Mm. Så gamla människor som faller på betong liksom. Det hade kunnat gå väldigt illa det här. Alltså förutom hans hänsynslöshet, precis som du säger, att han ser ett par guldhalsband och de ska jag ha. Mm. Och han försöker då rycka dem ifrån henne och tumlar ner från här trappan, så tycker jag att det som berör mig mest med detta, alltså berör mig mest illa, det är övriga människor i omgivningen som bara, den här första kvinnan som är där precis när det händer, hon bara hoppar iväg, bara springer iväg. Sen kommer det andra människor när den här tanten ligger på marken som också bara går förbi och glor och då är ju han borta. Så de precis, inte vara den där första kvinnan kan man väl tänka sig att hon blev rädd då, att hon han skulle rädd. Ta henne också. Ja, visst. Men hon kunde ju ha larmat någon, men det kanske hon gjorde men inte han dit. Men de två andra kvinnorna som kommer, när hon ligger där på marken och de bara hoppar över henne i princip. Det var det sjukaste jag sett. Kan du tänka dig att se en 91-årig tant ligga på marken och du bara går förbi och glor? Aldrig alltså... någonsin. Du är ju inte en människa om du gör så.
Men nu ska ni veta en sak om den här Karam Kanyo. Och det är eller flera saker. Hanif Bali har sammanställt hans bakgrundshistoria. Han är född 1998. Han kom till Sverige 2015 från Syrien som ensamkommande 19-åring. Tolkbehov arabiska. Han har alltså varit här i nästan 10 år. Han kan fortfarande inte prata svenska då, uppenbarligen. Nej. Ni ser här på Hanifs genomgång 2017, knark, misshandel, sexuellt ofredande 2018, misshandel igen 2018, 2019, amfetamin i urinen, dagsböter, 2020 februari, rycker 1500 kronor från äldre dam vid bankomat i Åhléns City. Damen traumatiseras, livrädd för unga män, döms till fängelse i 5 månader. 2020 snor han en flaska sprit från Systembolaget. 2020, det är i mars då, i juni tas han med hasch på Sergels torg. Dagsböter, 2020 augusti, bruk av narkotika, dagsböter. 2020 oktober, bruk av narkotika vid Medborgarplatsen. 2020 november, bruk av narkotika, amfetamin, dagsböter. 2020 maj, åtalet för att ha tagit 500 kronor från en kvinna vid Åhléns City, åtalet ogillas. 2021 augusti, narkotikabruk, dagsböter. 2021 oktober, brutal överfallsvåldtäkt utomhus mot en ung kvinna, fängelse 2 år och 6 månader. Och han är alltså villkorligt frigiven när han nu begår det här brottet. Han får 5,5 års fängelse och faktiskt utvisning, Ingrid, av att under tingsrätt. Ja, och du ser att de flesta av de här brotten var ju inte jätteallvarliga. Det var mycket narkotika, det var någon misshandel och sen så den här våldtäkten. Då, det är ju väldigt allvarligt. Men... ja. Det är därför det är så viktigt att Sverigedemokraternas vandelsutredning snart blir lag. Alltså att du ska, om du ser, här är en människa, han är från Syrien, han har aldrig arbetat, han kan inte svenska och han bara knarkar och han har ingenstans att bo och han är otrevlig mot folk och till och med slår dem och våldtar dem och så. Han ska ju inte vara i Sverige. Och jag tänker på den där irriterande människan som var chef för Migrationsverket som bara bestämde att alla som kom från Syrien skulle få permanent uppehållstillstånd. Du skulle inte ens kontrollera. Mikael Ribbenvik. Ja, det var det nog, va? Då skulle inte ens kontrollera. Nej, men var han så länge? Var det inte Anders Danielsson? Vi ska se. Eller till och med... Ja. Nej, men alltså det är så fruktansvärt att dels var det ju många då som bara påstod att de var från Syrien. För alla har ju tappat sina pass och ID-kort och så när de kommer hit. Så att det är bara, för att man kan ju, så kan man ju inte göra. Man kan ju inte bara bestämma att alla som kommer från ett land ska få uppehållstillstånd. Och så bara välde det in folk från Syrien eller från andra delar av arabvärlden. Och fick liksom... Och syrierna är ju en av de absolut mest brottsbenägna grupperna i Sverige. Vem var det? Ja, det var Mikael Ribbenvik. Ja. Född 3 oktober 1967 i Helsingborg. Ni har mycket att skämmas för där uppe i Nordvästskåne tyvärr. Alltså. Det smärtar mig att behöva säga det. Ja, enkelt beslut att ge syrier permanent skydd kan vi läsa 2014. Ja, det är så enkelt att bestämma att svenska folkets rätt till liv och hälsa och trygghet är ingenting värt. Ingenting. Där sitter dessa självgoda byråkrater på Migrationsverket. Tack och lov, de har ju fått en ny chef nu som vad jag förstår gör och det regeringen säger åt henne att göra. Men alltså att bara gå ut och säga en sån sak tyder ju på någon slags psykopati eller någon slags tro på att det jag bestämmer, det är ju gott och fint. Och bara strunta fullständigt i hur kommer det att förändra Sverige att det väller in människor från Syrien? Vad kommer svenska folket att behöva liksom genomgå? Nej, och så jag blev väldigt glad faktiskt när vi kan läsa här i Fria Tider, men jag såg det på Twitter att Adam Marttinen, Sverigedemokraternas riksdagsmannen, han skrev ju på Twitter att
Helst skulle vi bara göra kräket fredlös och låta gatan avgöra ett rimligt öde. Nu sätter vi hoppet till att nuvarande och framtida utredningar borgar för att svinen får sitta i kalla trånga celler och att de utvisas utan hänsyn till deras situation. Och ja. Naturligtvis är det ju Ulf Bjereld, han skriver lynchjustit istället för rättsstat. Det är det som skiljer ut SD från alla demokratiska partier. Och den dumme gamle TT-journalisten Ove Nilsson. Varför sitta i justitieutskottet om man vill låta gatan avgöra? Förstå att det är fascister regeringen lutar sig mot. Alltså, ingen normalt tänkande människa tror att Adam Marttinen och riktigt mena att han skulle vilja att gatan fick avgöra hans öde. Men han, det han ger uttryck för är ju allas vår ilska och ångest över detta. Alltså att ett sånt här kräk som behandlar en 91-årig kvinna på det sättet. Jag bryr mig inte om vad som händer med honom. Det är det han säger och det känner 90% av oss alla, tror jag. Ja, jag är ganska glad att inte någon hörde diskussionen jag hade med min man när vi läste om detta. Alltså, våra liksom fantasier om vad man skulle kunna göra med den här människan. Orden IS och burar nämndes, kan jag säga. Men det är ju ingenting man vill omsätta i praktiken naturligtvis. Men det är klart att när man känner sån ilska och frustration och sorg så måste det få någon slags utlopp. Jag såg din gamle bekant, den här Herr Hellman, som han kallar sig, advokaten. Han tyckte att det här var ett jättebra bevis på att det hjälper inte med övervakningskameror. Han är ju vänsteraktivistisk advokat. Så det hjälper inte. Det förhindrade ju inte brottet. Och folk skrev på Twitter, men det här är ju en av anledningarna till att idioten kan dömas nu. Det är ju att vi har de här övervakningsbilderna. Så det är klart att det hjälper på så vis. Nej, men han menar då att istället för att sätta upp kameror så ska man ha en vakt i vartenda hörn som kan gripa den här personen, så hade brottet aldrig hänt. Det är så här, alltså, det är ju idiotiskt, men det är så han menar. Men, nej, men alltså, det är så mycket, och det är så mycket att göra med Sverige innan vi kan få ordning. Men förtvivla icke, för vi har åtminstone en regering som har identifierat många av de mest akuta problemen och jobbar stenhårt på att få fram nya lagar. Men det ska ju gå den långa vägen. Det ska vara utredningar och så. Men en annan sak som blev aktuellt här nu. Det är, nu blev han visserligen utvisad. Men det finns ett annat fall från häromdagen. En 14-årig flicka blev gruppvåldtagen av två utlänningar. Jag minns inte vad de var. Fyra. Ja. Någon var från Afghanistan, tror jag. Tre från Afghanistan, en från Pakistan. Det kommer att framgå av klippet vi strax ska se med Joakim Lamotte. Så att, men det är lite snurrigt. Ska vi börja med att se det? Det kan vi jag göra. Jag tror det blir rätt ordning då. Ja, vi kollar på Joakim Lamotte. Han har grävt lite i det här. Den här gruppvåldtäkten skedde just i Göteborgstrakten i Frölunda typ. Så att han har försökt nysta i varför åklagaren i det här fallet inte alls yrkade på utvisning. Jag befinner mig just nu vid Slottsbergs mosse i Frölunda strax utanför Göteborg. Och här hände en fruktansvärd sak en sommarkväll i juni i år. Och det var en 14-årig flicka som blev hittagen av fyra killar och blev gruppvåldtagen. I 40 minuter turades de om med henne och även samtidigt innan de var klara med henne. Förra veckan kom domen mot de här killarna och de döms allihop för grov våldtäkt mot barn. Men alla slipper utvisning. Det är två 16-åringar, en 18-åring och en 19-åring. Tre från Afghanistan och en från Pakistan. Och eftersom åklagaren Kristina Åberg helt enkelt har struntat i ett yrka på utvisning, så får de nu bo kvar i Sverige trots det här brottet som de har begått. Och jag har gått igenom alla deras personutredningar från kriminalvården. Och det finns absolut inga särskilda skäl till varför de inte ska utvisas. Ändå har åklagaren Kristina Åberg helt enkelt struntat i det.
och det är helt sanslöst. Och jag har försökt få tag på henne sedan den här domen kom. Men Kristina Åberg, hon vägrar svara på frågor. Hon ringer inte upp trots att jag talar in meddelanden. Och nu när jag sökt henne idag, då har hon tagit semester. Ja, hej. Kan du koppla mig till åklagare Kristina Åberg? Vet du vad? Kristina har semester. Jaha, okej. Okay. Tillbaka på onsdag. Så hon har tagit semester idag och imorgon då? Ja, ja. Okej. Okay. Ja, det var ju lägligt. Hon ska inte ta semester i sånt här läge. Hon ska vara på jobbet och svara på journalisters frågor. Det här är helt sanslöst. Tack vare henne så får nu 4 gruppvåldtäktsmän bo kvar i Sverige trots att de inte har här att göra. En av dem hade till och med fått sitt tillfälliga uppehållstillstånd indraget. Trots det så utvisas han inte. Jag förstår ingenting. Ja, och då är det ju så här att det här är bara så fasansfullt liksom. Och det är fullt med framförallt kvinnliga åklagare. Och men vi kan se att Sverigedemokraternas Ludvig Asplund skrev på... Aspling. Som rättsläget ser ut idag ska grov våldtäkt minst 5 år räcka för utvisning i 9 fall av 10. Det är svårt att föreställa sig varför inget yrkande framställdes. Vi känner till problemet och en regeländring om att åklagare ska yrka på utvisning kommer i nästa år. Och jag kollade upp det här, både du och jag hade för oss, att det är så konstigt konstruerat att om inte åklagaren yrkar på utvisning så kan inte domaren, alltså domstolen, besluta om utvisning. Det, så kunde man ju haft, det så att domstolen själv, nej men alltså hon är ju inte klok, nej det är klart den här personen ska utvisas, men nej det går inte i svensk lag. Domstolen kan bara fatta beslut om utvisning om åklagaren har yrkat på det, och det är det som de kommer att ändra på nu, att då sätter de väl någon gräns att alltså de här brotten eller de här straffen, då ska åklagaren yrka på utvisning, hon eller han ska inte ha något val, och det är en väldigt bra förändring som är på gång. Och varför gör de så, Maria? Är det samma som han Ribbenvik? Åh, vad jag är god. Ja, jag bajade, det var inte bra, men inte ska ni behöva öka tillbaka till Afghanistan. Då är det ju synd om er. Ja, jag tror att det finns en andel av befolkningen som inte kan föreställa sig att det finns människor som är genuint onda och farliga. Utan de har lite grann det här svenska 70-tals... mentaliteten, du vet, släpp fångarna loss, det är vår. Ja, exakt. Det var liksom samhällets fel. Det var därför man började kalla det för kriminalvård. Man skulle vårda stackars människor som hade hamnat snett och det var synd om dem och de var liksom del av någon sjukdom som man kunde bota genom att vara snäll, Bamse-metoden, du vet, om man är snäll mot någon tillräckligt länge så blir den till slut snäll själv. De förstår inte att det finns genuint ondskefulla människor och att denna genuina ondska är mer vanligt förekommande i vissa grupper därför att de kommer från våldsamma samhällen där aggression och liksom, du vet, alltså att man ger sig på de svagare uppmuntras. Det är såna här samhällen som vår vän Helena Edlund, prästen, sa, som hade varit i Afghanistan då och liksom sett detta med egna ögon, att män slår kvinnor, kvinnor slår barn och barn slår djur. Ja, det är så, men det får man inte säga för då är man islamofob. Ja, men då kanske ska ta och sätta ner och läsa Koranen istället för att påstå att vi som har gjort det och som har läst så mycket annat om islam hittar på. Men jag tycker nog att Marcus Allard har en väldigt bra lösning. Han skrev på Twitter. Som sagt, man kan hålla på och ändra i lagar och så vidare. Men det viktigaste variabeln här är ju juristerna själva. Det finns redan juridiskt
utrymme att skicka ut diverse drägg från Sverige. Men gång på gång räddas de av juristerna. Inte första gången man har talat som åklagare som bara skiter i att yrka på utvisning. Det här är ett systemfel som har med kårens utformning att göra. Vi behöver en helt annan typ av juristkår. De flesta av dessa har tränats i ett för samhället destruktivt beteende. De kommer att obstruera som FN även när om lagar skärps. Jag tror vi skulle tjäna på att särskilda brottmål byts ut från ordinarie domstolar till nya domstolar med nytt fräscht blod, successiv uppbyggnad av ett nytt rättsväsende. Låt dessa bror duktiga jurister hantera snatterimål istället eller något där de inte orsakar lika stor skada för folket till dess att de hunnit skaffa sig andra jobb. Ja, nej visst, nej men vi, här måste vi verkligen väldigt snabbt få till ett paradigmskifte på riktigt, alltså ett synligt paradigmskifte som folk kan känna och se och höra. För det här är så otroligt skadligt för liksom moralen i samhället, hopp, trygghet, tilltro till rättsväsende och allting. Vi måste rätta till detta och så fort det bara någonsin går. Och lite mer drakoniska straff och framförallt fler utvisningar. Jättebra, ja, mångdubbelt fler utvisningar. Alltså det är liksom det borde öka flera hundra procent. Nu är ju mer regeln undantag att de får stanna. Ja, nej, ut nu bara, du vet. Ja. För att argumentet mot det, du vet, alla vår sidas åtgärdsförslag och så vidare är ofta, ja men alla skötsamma, alla som bidrar till samhället, ja men de har ju ingenting att vara rädda för då ju. Nej. Utan vi vill komma åt det, fuskarna, bedragarna, de våldsamma, de farliga. Precis, men då är det, och jag menar, de flesta är väl botade från allas lika värde nu, eller? Alltså att Gud ser ett samma värde i alla personer må ju vara en sak, men jag menar, vi människor, vi vet ju att vissa är bättre än andra, så är det bara. Och det är på din frukt så man avgör om trädet är bra eller inte. Men jag tänker så här, att ett tips till SD nu, att de kunde jobba fram någon variant på America First. Men det betyder ju, för dem är det ju mycket att man ska inte liksom, alltså att det är amerikanska intressen, man ska inte hålla på med världspolisen och allt det där och liksom starta krig och så. Men här handlar det kanske svenskarna främst. Det kanske kunde bli en paroll. Jag tror inte det hade funkat i Sverige. Vi har inte samma bakgrund, samma nationalkänsla, patriotiska, liksom, du vet. Nej, men tror du inte tillräckligt många? Vad som skulle kunna funka i Sverige är liksom någonting i stil med hjälp de svaga, eller de svagaste först. Det skulle kunna funka i Sverige. Glöm inte, nu ska vi skydda och hjälpa gamla, kvinnor, barn, handikapp, alltså förstår du, de som är de utsatta först. Det skulle kunna funka i Sverige, men att liksom bara appellera till, du vet, någon slags nationalkänsla, så, nej, det kommer inte att funka i Sverige, det kan jag säga direkt. Jag är inte helt säker på det, jag är lite mer optimistisk där. Jag pratar mycket mer med normies än vad du gör. Så att, ja, men alltså jag tror att det börjar, alltså det har ju, många har vaknat, och även om de fortfarande litar allt för mycket på mainstream-medierna, så är det väl ändå så att de flesta normalfungerande människor tycker att politikerna har sålt ut vårt land och att vi nu står sist i kön. Vi ska betala för de som våldtar oss. Jag tror att det är dags att lyfta upp svenskarna. Vi har faktiskt rätt till vårt land, precis som alla andra folk har rätt till sina länder. Ja, skriv gärna en kommentar, kära vänner. Tror ni att Ingrids positiva approach här är korrekt, eller är det så att majoriteten av folket fortfarande sover? Ni kan väl
Dela gärna med er av era upplevelser i vårt kommentarsfält på YouTube. Det är mycket hög tid att knyta ihop vår säck, kära Ingrid. Och är det så att man vill stötta din och min verksamhet så får man gärna gå in på ingridomaria.se och bidra med en slant, stor eller liten. Och man får gärna prenumerera på vår kanal Hopp för Sverige så att vi kommer upp i 10 000 prenumeranter till. Kom igen nu. Ja, kom igen och dela programmet så att vi fler kan ta del av vårt innehåll. Om av vårt och Sverigeredande opinionsbildande arbete. Just, jag tror det var länge sedan vi nämnde att det är faktiskt det vi sysslar med. Just så. Om Gud vill och allting fungerar som det ska så ses och hörs vi förhoppningsvis igen på torsdag, kära vänner. Fram till dess, ta hand om er. Och ja, vi avslutar som vanligt med orden. Gud välsigne. Gud välsigne. Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Det är 151 skjutningar på 151 dagar. Det håller på att gå fullständigt åt helvete på ren svenska. You look at what's happening last night in...